En magisk afton för Linköping och framförallt för Fridolina Rolfö. Målskyttet lossnade äntligen när det som bäst behövdes för laget som bara gjort två mål på de fem senaste matcherna. Men det dröjde i 25 minuter. Rolins djupledspassning når en vänsterfot. Vilken träff, ett drömmål och ett viktigt, viktigt mål. Jag kände att jag ville gå på ett snabbt avslut för jag såg målvakten stod lite till höger så att jag gick på ett tidigt och satt i första. Du berättade om din vänsterfot för det var ett ruskigt skott. Ja, jag fick på en bra träff så det var skönt men ja, viktigt att få ett mål. 1-0 efter den första halvleken, ett resultat som innebär att Linköping är vidare i Champions League. I den andra halvleken ett offensivare Linköping men lite turligt så får med sig bollen. Och nu ett vänsterfoten, ett kyligt avslut och 2-0. Det är det andra mål. Och Linköping spelade nu riktigt bra. Och hon var på rätt plats. Pernilla Harder, målvaktsretur. Och Rolfö naturligtvis, hennes tredje mål. Och en förbundskapten som njöt på läktaren. Underbart. En vänsterdoja som gör tre mål. Och tre olika mål. Fantastiskt. Är du överraskad? Nej, vi vet ju att det är en bra fotbollsspelare, men gör det på den här nivån, en sån match som betyder så mycket, det är imponerande av en sån ung tjej. Bara 21 år, löpstark, teknisk och fysisk stark. Hon var planens gigant. Tittar man på Fridolina Rolfö så närmar hon sig med stormsteg. Presskonferensen är imorgon, så vi får se. Du vill inte säga någonting eller? Inte idag, imorgon. Vad tror du? Jag har ingen aning. Jag visste inte när den ska komma, men ja, det hade varit roligt. Hon var här och tittade. Ja, det var ju extra roligt. Ja, det måste det vara. Du tog vara på den här matchen och visade vad du kan. Absolut, det känner jag. Jag fick ut max idag, så det var skönt. Och det fick hela Linköping som lag. Skapade massor av chanser, men 3-0 räcker till fortsatt spel i Champions League. Vi måste skapa en attraktion till damfotbollen och det gör man genom att komma ut i Europa och spela Champions League och som de spelar också. Både Rosengård och Linköping idag. Fantastiskt fin fotboll och det är där vi säljer oss själva. Hur långt kan det här bära? Ja, nu sitter det hos dem själv men de möter ett väldigt bra lag. Fresna Perm, de är snäppet bättre än Rösan och jag tror att man måste ligga på den här nivån nu den 9 november när de spelar här på hemmaplan igen.